Kritikerrosade Samsung T7 finns nu i en ny och ännu hållbarare kostym. Lika blixtrande snabb lagring som tidigare, men ännu säkrare för dig som lider av obortlig otur. Samsung T7 Shield. Lär dig mer om SSD-lagring via länken i beskrivningen. Hej och hjärtligt välkomna! Peter är så här och jag befinner mig som ni ser på Till i kön till Oskarshamnsbåten ska åka hem ifrån Visby. Har varit här en vecka på Gotland och vad passar inte då bättre än att diskutera laddsituationen här på ön. Den är ju lite utmanande med tanke på att det kommer så många fler bilar under några månader på sommaren. Och förra året så var det riktigt utmanande. Här har vi Chargefinder och om vi då zoomar in på Gotland här på telefonen så ser vi att det visserligen finns gott om laddare och särskilt här i Visby. Men som vissa kanske vet så betyder att de inte är så snabba. Det är AC-laddare. Så det här att stanna och ladda någon timme för att åka vidare. Det klarar inte de laddarna. Så vi ska gå in här och filtrera på minst 50 kilowatt. Och det är också 50 kilowatt som jag kan säga redan nu. Det är det vi då får här. Ehm, I Visby så har vi då Visby flygplats, en laddare och man får stå där 30 minuter och är ingenting annat ledigt så är den oftast ledig. Sen har vi Lidl som jag tror räddat många och också 50 kilowatt. Förra året var den gratis, men nu har man börjat ta betalt så vitt jag vet. Sen så här nu. McDonalds Visby Recharge. Då ser ni att det finns lite fina laddare här. Till och med 150 stämmer inte riktigt. Det kan jag säga. Återkommer till det. tror jag. Förra året då, så hade vi en 50 kW laddare, Det är den. Och där kunde vi också ladda med CHAdeMO och även AC-laddning. 22 kW eller 11 på de flesta bilarna. Men då hade vi den så att vi hade tre i Visby och sen hade vi en här i Forsund utanför ICA. En styck laddare. Sedan så hade vi en i Hemse och har även där en halvtimmes parkering och och Den här i Hemse var den jag hängde på väldigt mycket förra året. För då bodde jag också då mitt ute här i smeten någonstans. var, var Det någonstans? det var längs 142an tror jag. Så att de fick köra inte till hemsätt, och Så fick jag stå där och ladda en halvtimme. Hoppas det räckte. Annars så fick vi liksom stå kvar. Men kom det någon annan så gällde det att flytta på sig och ibland stod det upp till fyra bilar och väntade. Så. Utanför Visby då så blev det ju problematiskt. För hela östkusten här så är det ju antingen upp eller norr. Så eh, den är också ganska så sliten. Eller var förra året i alla fall. CCS kontakten. Den var inte helt. Helt. Den var välanvänd kan man säga. Den var mycket välanvänd. Sen förra året. Så nu har vi en ny i söder här och då är det. Burgsviks hamn och den är då förhållandevis ny. Så det, det, är ju, det är ju strålande. Den tar hand om söder. Här har vi Hemse. Tar hand om stora delar av mitt. Det som saknas är väl här på östkusten då. Men det som räddar väldigt mycket eller kommer rädda situationen i år. Det är de här två nya laddarna utanför McDonalds. Så man har satt upp två nya laddare. Det står 150 kilowatt CCS här. Det stämmer inte. Den är 100 kilowatt som fördelas på två. I praktiken så har det visat sig att om en är inkopplad, då har vi laddat i ungefär 60 65 kilowatt. medan om två bilar inkopplade, då har den varit nere på 30-40 kilowatt. Inte jättesnabbt här. Men å andra sidan, det är semester oftast så att, när man är på Gotland. För de som inte bor i fastlandet förstås. Som kan förhoppningsvis ladda hemma. Det som är kul då inför nästa år. För att det behövs ju den här stora stationen med flera laddare. Annars så kommer det bli riktigt kaosigt här nästa år. 2023. Och det vet man om. Och Recharge här så kommer man alltså bygga Fem stycken laddare till. Då kommer vi upp i fem, sex, sju, åtta laddare. I och med att man ska sätta upp dem så kommer man då bygga om transformatorstationen och då är tanken alltså att de laddarna ska vara till upp till 150 kilowatt. Men det kommer väl antagligen då. Det var inte så tydligt när jag fick informationen, men jag antar att om, all, om det är åtta bilar inkopplade samtidigt så kommer den nog inte gå på 150 kilowatt på allihopa samtidigt. Fördelen med de recharge-laddarna är också att de står väldigt bra så det är väldigt lätt att komma till. Jag laddade ju som ni ser här egentligen från fel sida, men det var ju ingen annan där och då varför? Varför trängas? Och de ChemPower-laddarna som står där, de är ganska så trevliga för det är lång kabel. Man kan stoppa in dem från vilken laddare från vilket håll som helst. Och Recharge är ju fördelen att de har som strategi att de försöker inte låsa in oss i någon specifik app. Så de har någon egen Fortum som står bakom. Men det går till exempel att använda EasyPark och det är faktiskt billigare att använda EasyPark än att använda exempelvis skanna QR-koden på stolpen och sedan slå in kortnumret på en webbsida eller på annat sätt ansluta där och då. Men har du då till exempel EasyPark så är det några öre billigare. Jag tror det var 5,99, så alltså nästan 6 kronor per kilowattimme. Om vi skulle ladda med kort via QR-koden. medan EasyPark kostar 5,20 kronor per kilowattimme. Kul att det utvecklas och kommer mer laddare. Det finns en tid i framtiden då det bara kommer vara elbilar naturligtvis. Även om det dröjer. Recharge-laddarna gäller bara utanför McDonalds Visby. Medan övriga, förutom Lidl, då, är Incharge. Det är Gotlands Energi och Incharge-laddarna. här. Då är det Incharge-appen vi startar igång med. Även Incharge samarbete med massvis med laddappar. Med till exempel. Jag kan starta igång med mitt Audi kod här och sådär. Men de har också Incharge appen och priset. Här tar man minut istället av någon anledning. Jag har varit på Gotlands Energi. Jag fick kontakt kontaktperson där som jag frågade vad det finns för planer för utbyggnad av laddinfrastrukturen från deras håll. Men där har jag inte fått något svar på flera veckor så att de hade sin chans att svara. Så satsa på Recharge laddarna i Visby. Där är det helt enkelt lite billigare och lite snabbare förhoppningsvis framöver. Beträffande innan vi åker över så vi i södra Sverige hamnar ju Oskarshamn. Där finns Ionity-laddare på Circle K. Och jag får ofta frågan och frågade själv första gången är det här man kan ju tänka sig att det är en massa bilar. Färjan går två gånger per dag. Man kan tänka sig att det kommer en massa bilar samtidigt. Elbilar som har kört ganska långt och ganska lite el kvar. Är det några köer där på Ionity i Oskarshamn? Nej, jag har aldrig varit med om det faktiskt. Jag har aldrig sett en bil samtidigt vara inne. Så att, ja, man räknar väl kunna ladda på, på ön då. Eller så, så har man inte kört lika långt som vi har kört ner från Malmö då, till Oskarshamn. Många kanske stannar i Karlskrona och laddar på Ionity också. Vem vet, vem vet. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Så hörs vi och syns vi i nästa video. Ha det! Hej!